Det är en sak som jag måste berätta som jag inte riktigt vågar säga. Så jag har gjort det genom att göra musik. Nej, vad gullig du är. Ja, då startar jag låten nu då. Vänta! Va? Pappa kommer också. Okej. Okay. Ja, spela låten då. Ja, okej. Okay. Jag är Knut, jag gör slut. Du ser ut som en glasstrut. Du är ful som din pappa. Stäng av! Och du går ut härifrån nu! Men pappa! Nu säger jag! Vem tror du att du är? Men det var ju så... Hur kan du rappa så dåligt? Ha? Min doktor ska inte få höra någon usel rappare! Lär dig rappa!